V64:s inledande avdelning. Här är det 9 ekipage bakom startbilens vingar över kort distans. 1640 meter, lopp 4. Och då kommer runt böjen och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet, biter sig fast i vingen, ett smedsbo faxen på utsidan, Järvsö Odin. Längre ut också Månlycke AM, varit galopp för BV Sture. Hinner dock stilen, gör inte alls galopp även för Bellfaxen bit ut. Ledningen Järvsö Odin, Månlycke AM på utsidan, i rygg på ledaren smedsbo. Diskvalificering nummer 5, BV Sture, Mats Juse. Andra paret utvändigt, där finns 9 Pydin. Bakom Pydin hittar vi 3 Smedheim Solan, fram invändigt 7 Filip S. Vi kommer upp till 500 meter, Järvsö Odin kommer hit, öppnar halvvarvet på 1.20,9. Vi har längre ner i rygg på Smedheim Solan ska det vara. Avslutning i andra spår, 8 Brännebanker. Ansluter där, gör också 6 Belfax. När vi nu har 900 meter hem, Järvsö Odin främst, har i ryggen smedsbofaxen. Vi har Månlycke AM, Filip S, innerspår, andra utvändigt, perfekt placerade i den positionen. Pydin, Smedheim Solan, vi har Belfax på innerspår, avslutade i Brännebanker. När vi nu går ut på den sista bortre långsidan, inga rörelser i kön. Vi har fortfarande Järvsö Odin som kommer upp till en passering 1000 meter. Gör detta nu, då stannar klockan på 1.22,9. Då ska vi in i slutsvängen. Järvsö Odin i ryggen smedsbofaxen. Utvändigt Månlycke AM. Vi har där i andra paret utvändigt Pydin, Filip S i tredje häst på innerspår. Smedheim Solan och provar Brännebanker en bit ner i kön. När vi nu har dem i mitten av slutsvängen. Järvsö Odin, Månlycke AM. Perfekt placerad i andra paret utvändigt Pydin. Vi har Brännebanker provar där. Filip S i fastlås. Ut i tredje spår kommer då Pydin. In mot upploppet. Järvsö Odin, Månlycke AM. Pydin i tredje spår, Järvsö Odin, Månlycke AM har kopplat näsan först. Järvsö Odin vägrar dock att ge sig invändigt, provar att rycka undan en sväng, håller en halv längd till godo till Månlycke AM. Pydin spurtar bra långt ut, Marcus Lilius har krattat i luften. 2 Järvsö Odin före 4 och 9. Ja, det blev 2 Järvsö Odin och Marcus Lilius då som ledde egentligen från start till mål får man väl säga. Och jag vet inte riktigt hur länge du har följt Järvsö Odin, men visst är han överraskande startsnabb för mig i alla fall. Han har blivit vassare och vassare från början. Ja, men sen tycker jag väl kanske att folk inte har riktigt har tro på honom helt ut heller. Så att jag har ju hållit ut BV Sture om här tidigare i vintras och sådär. Så att han är ju väldigt snabb. Men en period här i somras så klickade han inte rätt direkt bakom bilen. Så att då var vi inte riktigt lika snabba, men... Ja, när han är så här fin så är han ju underbar. Kändes inte någon som helst anledning att släppa ledningen? Nej, jag ville prova idag och jag ville ju visa att jag kan, att vi kan slå dem här liksom. Och jag är ju, vi var nära i Norge där i deras största lopp, så att ja, det är kul när vi kan visa att vi är så bra. Vilken travare också, vad fint han löper. Ja, nej, han är ju fantastiskt fin liksom i alla lägen. Det är ju ja, en riktig kompis liksom. Jag har fått börja köra honom sedan jag började hos Janne och fått fortsatt, och när han utvecklas här så är det ju bara fantastiskt kul. Stort grattis. Stort tack.